Hej och välkommen hit till min YouTube-kanal. Mitt namn är Susanna och jag är certifierad hälsocoach med många års erfarenhet av att hjälpa kvinnor hitta balans och hälsa i sina liv. Idag ska vi prata om någonting som många kvinnor märker av under klimakteriet och det är viktuppgång. Detta är någonting som många kvinnor sliter med och som kan kännas väldigt utmanande. Men med rätt kunskap och strategier så går det faktiskt att hantera detta på ett hälsosamt sätt. Klimakteriet innebär stora hormonella förändringar som påverkar hela kroppen. Framförallt så sjunker östrogenet i kroppen och östrogen är ett hormon som är väldigt viktigt för både ämnesomsättning och fettfördelning. När östrogennivåerna sjunker så är det väldigt vanligt att kroppen samlar på sig fett runt magen och därmed så kan många uppleva att man får ökat bukfett allt eftersom man kommer in i klimakteriet. Detta är en av de största anledningarna till att kvinnor hör av sig till mig för att de märker att kroppen förändras när de kommer in i klimakteriet och istället för att lagra fett på kanske höfter och ben så lägger sig hellre fettet runt magen. Den här fettomfördelningen är inte bara en estetisk förändring. Bukfett är också kopplat till en högre risk för metabola sjukdomar som diabetes och hjärt- och kärlsjukdom. Men oroa dig inte, för med rätt strategier så kan vi minska risken och hantera dessa förändringar. Under klimakteriet så händer det också otroligt mycket med vår ämnesomsättning. Och när vi pratar om ämnesomsättning så menar vi alltså kroppens förmåga att förvandla mat till energi. Så ju högre ämnesomsättning du har, ju mer kalorier förbränner du. Under klimakteriet så tenderar faktiskt vår ämnesomsättning att sjunka, vilket innebär att kroppen förbränner mindre energi. Detta innebär faktiskt att vi behöver äta mindre kalorier än vad vi tidigare gjort, allt eftersom vi åldras och kommer in i klimakteriet. Detta innebär alltså att samma mängd mat som du åt tidigare innan du gick in i klimakteriet kommer nu göra att du faktiskt går upp i vikt. Eftersom kroppen har sänkt sin ämnesomsättning och gör av med mindre energi. Därför är det superviktigt att du anpassar ditt dagliga kaloribehov allt eftersom du åldras. Denna minskningen av ämnesomsättning kan verkligen kännas frustrerande och väldigt svår att anpassa. Men det är superviktigt att du ser över både mat och träning för att inte riskera en viktuppgång. Så låt oss nu titta på vad som händer med muskelmassan allt eftersom vi blir äldre. En annan faktor som påverkar ämnesomsättning är muskelmassan. Och efter att du har fyllt 30 år så börjar vi faktiskt att förlora muskelmassa om vi inte gör någonting för att behålla den. Alltså träna. Detta är en naturlig process som kallas för sarkopeni. Eftersom muskler kräver mer energi än fett innebär minskningen av muskelmassa att ämnesomsättningen sjunker ännu mer. Så frågan är vad vi kan göra åt detta. Och svaret är såklart styrketräning och proteinrik kost. Genom att träna med vikter eller göra andra typer av styrketräning kan vi bromsa muskelförlusten och behålla vår ämnesomsättning på en högre nivå. Muskler är som små fettförbränningsmotorer i kroppen. Ju fler du har, desto högre blir din energiförbrukning. Och så var det här med kortisol, kroppens stresshormon. Detta är någonting som verkligen kan påverka vår ämnesomsättning och fettlagring i kroppen. Under klimakteriet så är det jättevanligt att man känner ännu mer stress än vanligt. Klimakteriet innebär ju många hormonella förändringar och en naturlig livsstress. Så hur kan vi minska vårt kortisol? Det är jätteviktigt att du har en bra stresshantering och under klimakteriet så är detta viktigare än någonsin. Regelbunden fysisk aktivitet, mindfulness och god sömn är några av de bästa metoderna för att sänka ditt kortisol. Meditation, djupandning och avslappning är också otroligt kraftfulla verktyg.
Med åldern så kan vi också bli ännu mer insulinresistenta, vilket innebär att kroppen inte använder blodsockret lika effektivt. Detta kan leda till att blodsockernivåerna stiger, vilket kan leda till viktuppgång, särskilt kring magen. Ett bra sätt att motverka detta på är att fokusera på långsamma kolhydrater som hjälper till att stabilisera blodsockret. Fiberrika livsmedel som grönsaker, bönor och fullkorn ger en jämnare energikurva och minskar risken för blodsockersvängningar som leder till cravings. Så nu när du vet exakt vad som händer i kroppen så ska jag ge dig lite konkreta tips för att motverka viktökningen. För det första, styrketräning. Styrketräning hjälper dig att bevara din muskelmassa, vilket i sin tur ser till att ämnesomsättningen ökar. Eller åtminstone behålls på samma nivå som tidigare och inte sjunker för mycket. Försök att få in åtminstone 2-3 styrketräningspass varje vecka. Sen har vi kosten. Kosten är oerhört viktig. Se till att du äter tillräckligt med protein och fibrer i din kost. Protein hjälper till att bevara muskelmassa, medan fibrer hjälper dig att hålla dig mätt längre och stabilisera blodsockret. Undvik snabba kolhydrater och socker eftersom dessa kan orsaka blodsockersvängningar som gör det svårare att hålla vikten. Om du vill veta mer om protein så kan du titta på videon som jag länkar här uppe. Jag länkar den även i beskrivningen. Där berättar jag mer om protein och vad det gör för din kropp och hur du kan räkna ut exakt hur mycket protein du behöver för att bevara den muskelmassan du har. Och så slutligen har vi stress. Stress som leder till ökat kortisol, vilket leder till att du lagrar mer fett. Det är jätteviktigt att se över din stress, hantera det på rätt sätt och försöka sänka dessa stressnivåer för att du ska kunna minska på fettlagringen just kring magen. Dagliga rutiner för att slappna av såsom långsamma promenader, andningsövningar eller guidade meditationer är optimalt för stresshantering. Om du vill så kan du följa en guidad meditation med mig, jag länkar den här och även i beskrivningen här nedan. Så att du kan ta hand om dig själv, varva ner och stressa ner på bästa möjliga sätt. Att gå igenom klimakteriet innebär en stor förändring och jag förstår att det kan kännas väldigt jobbigt och krävande i vissa tider, speciellt om du inte har en aning om hur du ska hantera det på bästa sätt. Men se detta som en otroligt fin möjlighet att faktiskt investera i dig själv och din hälsa. Genom att förstå vad som händer i kroppen och göra små justeringar kan faktiskt öka din livskvalitet och se till att du håller vikten stabil. Om du känner att du skulle vilja ha skräddarsydd coaching och hjälp med hur du kan hantera klimakteriet på bästa möjliga sätt, så får du jättegärna kontakta mig via min hemsida liveyourbest.se. Jag guidar dig jättegärna i rätt riktning och ser till att klimakteriet blir en fin period för dig och så att du kan hantera denna perioden på bästa möjliga sätt. Tack så jättemycket för att du tittade på dagens video. Om du tyckte den var hjälpsam så får du jättegärna ge den en tumme upp och om du inte redan prenumererar på kanalen så gör gärna det nu. Så ses vi i nästa video för fler hälsotips. Ha det nu så bra! Hejdå!